Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers Metallåtervinning. Doktor Golf på Hammare Golfklubb. Racketcenter Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Grästalens Däckservice i Karlstad. Ja, då känner ni er hjärtligt välkomna till eh, Glimt och ett extra insatt hockeymagasin. Final, Game 7, wow! Eh, Roger Johan Johansson, Thomas Rönnqvist, välkomna grabbar! Tackar! Eh, Ragge Game 7, vad tänker du? Ja, det är det man eh, längtar efter. Det är en lång säsong och du kommer till eh, en enda match. Superhäftigt! Du jämfört med VM-finalen vi satt och pratade för här. Ja men det är det ju. Jag menar, nu är det en match. Det vinner den så är du hjälte och, och allting det här va. Så att alla sådana matcher är otroligt speciella och det är inte ofta det händer i en SM-final. Thomas, vad säger du? Det jättekul naturligtvis. Det är ju sällan det går till sju matcher och det har ju varit väldigt jämnt och nu ska det avgöras vid ett enda tillfälle så att det är ju Ja, det är spännande. Det kommer att gunga lite på både Luleå och Karlstad. Ja, absolut. Nej, men det är, alltså, nu, är det ju, nu finns det ingenting att spara krutet till utan nu är det all in 60 minuter så får vi se vart det Vi har haft sex här matcher här, sex matcher som jämna matcher, tre hemmavinster var. Vad, vad tänker du runt Runt det. Ja, men så är det ju. De har ju. Det talar väl om liksom hur jämna lagarna är och att hemmaplanen har spelat en ganska stor roll. Men eh, nu är det faktiskt så att det ska avgöras. Och eh, då har man ingenting ingen, liksom att falla tillbaka på. Ytterligare en chans eller spara något eh, tills nästkommande. Utan nu är det bara bränna det man har kvar och hoppas på att det, det räcker. Och jag tror starten blir väldigt viktig. Det, mm. det visar ju sig att liksom, Luleå är svåra när de får ledningen. Eh, jag tror att det skulle gynna Färjestad om, om de fick komma i ledning. Mm. Jag ser du ut, Ragge, med det här med som har varit kanske tunga på vågen så här långt? Vi har ju upplevt ett otroligt tryck i Karlstad och de uppe i Luleå säger att det har aldrig något liknande där uppe, va? så vi kan känna vad som kommer skall på, på torsdag kväll. Och, eh, det kan vara en fördel om du får ledningen. Men som Thomas säger, att skulle FBK ta ledningen där uppe, va? Då, då är det nerver som kryper fram och publiken kanske blir lite missnöjd och allting det där. Va? Och då är det inte så enkelt att hantera en, en fullsatt arena. Mm. Det blir två dagars ledigt här också. Vad kan det göra? Men det är klart att det är bra för bägge lagarna. Jag tror för den en fördel för FBK. Eh, nu ska Luleå åka hem och gå och vänta och vänta och vänta och de får ytterligare en dag. Och Du kanske har hundar och ungar och du ska åka till posten och det är mycket sånt där som, som kom in i bilden. Eh, jag tror Färjestad i lugn och ro kan må gott idag. Ladda batterierna och sen ta sig upp vad vi förstår på onsdag för att bryta mönstret. För tidigare har man åkt upp samma dag. Så att eh, en liten fördel FBK. Furch som har stått otroligt mycket. Han får ytterligare en vilodag. Det tror jag är ett plus för laget. Vad tror du Thomas, där runt det? Ja nej, men det alltså många spelare, de har ju gått hårt på, på en del spelare. Det är klart att en dag extra är ju välkommet i det här skedet. att man för att få ladda om batterierna ordentligt och eventuellt läka små blessyrer och så vidare. Så att, men det är ju klart, det är ju, det är ju lika för bägge lagen. Jag tror också att eh, det kanske gynnar eh, färgsta mer i det här skedet. Mm, du har ju varit med och vunnit tre finaler, tre guld här och det är dagarna före här och under ett eh, slutspel. Hur Springer man på stan eller vad gör man? Eller nej, låst, Gömmer vi... man sig lite eller jag hur tror... tänker du? Jag tror det är viktigt att man eh, lever så normalt som man kan och klart att det, det, det kommer ju upp hela tiden. Det spelas upp bilder för en och så vidare. Och, Då kommer det någon och... Ja, någon. det vill ju till att inte liksom, suga i sig för mycket av de där ryggdunkningarna nu, utan att man är fötterna på jorden och, och verkligen eh, förstår vad det handlar om. Nu, är det, nu ska det avgöras vid ett tillfälle och att man laddar för det, att man eh, sover ordentligt, man äter ordentligt och man tar hand om kroppen och man preparerar sig. Vad säger du runt de dagarna som jag är nu? Jag har också varit med under? Ja, jag är också samma som Thomas, men um, man vet ju själv att laddar du för hårt och går och väntar och du är spänd kanske allting det här, då kanske du har tömt kroppen på energi när du väl är, är, är nedsläppt. Um, det är en skötråd och alla är olika så att det blir väldigt intressant vilket lag hanterar det bäst. Mm. Vi går tillbaka till den senaste matchen i Luleå, där Luleå vinner med 4-0, men där Färjestad är med hela vägen. Det känns ändå lite grann under serien som Luleå har fått jobba med för varje mål. Om man tittar på första och andra perioden där de äger färgsta, framförallt allt i andra, man får inte till de där riktigt farliga chanserna. Omark har man väntat på där, man Färjestad har bra koll där. Ja, men man har gjort det. Det har ju varit fantastiskt bra hockeymatch i så sätt. Men sen i varje match så får Luleå ett par skitmål. Som jag tycker inte Färjestad har fått än. Så någonstans har man ju alltid sagt att över en lång serie så, så bör det jämna ut sig. Och det är väl det som jag tycker att nu är det snart våran tur. Vad mm, tänker du där inte? Jag tror att det handlar om att minimera misstagen. Det... Mycket av de farligheterna som Luleå får beror på slarv från Färjestads det, det är något, man skvätter med pucken lite i egen zon, man, man får inte ut puckarna vid blå linjen och så vidare. Man, man backar in kanske lite för långt ibland. Alltså, det, det är inte så många mål som de Luleå har gjort en jätteprestation, utan det är lite för ofta att det beror på misstag från Färjestads sida. Kan man minimera misstagen så kommer det här att bli bra. Mm. Eh, målvaktssidan här, eh, Fyrsjö verkligen kom upp nu när senaste matcherna och det kan vara tungan på åkerna? Absolut, det är som vi alltid har sagt, eh, du behöver eh, en väldigt, väldigt bra målvakt för att kunna gå hela vägen och hittilldags så har ju han eh, verkligen klivit fram och det behövs, för i andra målet står det en som är fantastisk också. Så att det, det är väl lite målvakternas kamp kanske. Vad mm, du om målvakternas kamp där, Ragge? Ja, men det är två fantastiskt bra målvakter, och som Thomas säger. Det är därför helt plockar, att han ska hjälpa till att vinna mästerskapet. Och visst, han har gjort sina räddningar. Vi ska också komma ihåg, som du var inne på, match nummer sex. Den räddningen det kanske man gör en till två gånger i karriären. Då står det 1-0 till Luleå. Får Linkvist in den pucken till 1-1, eh, då kanske den här serien hade varit färdig nu. Eh, han tar också ett friläge när Tedda Lennström är igenom. Så att han har ju klivit upp också när det behövs för Luleå. Va? Så att, eh, det blir en, en, en häftig kamp. Mm. En eh, del spelare matchade sig relativt hårt. Jag tänker det är ute i bägge lagen. I Luleå så är det och Gustafsson. väldigt mycket. Då I Färjestad har det varit Lennström, Virtanen. Går det att skruva ännu mer på det här nu när det är game seven i jämförelse med kanske fyra, fem? Ja. Tror du att det går att tömma lite mer nu? Ja, det tror jag. Det tror jag absolut. Eh, och där har väl ändå vi några som kan gå upp några minuter till i istid. Jag tror det är svårt med, för Lepistö och, och Gustafsson ja, De hänger uppe på dem mycket? Ja, väldigt Hong mycket. Också, Nej, mm, återigen liten där. Ser du en matchning? Nej, men nu får man inte fundera så mycket på det, utan nu är det bara att köra. Det får väl krypa av isen när det är slut, men nu, för nu finns det ju ingen, ingen match igen, som kommer i närliggande tid. Utan nu, nu, nu vill man ju att alla ska sitta där och verkligen känna efteråt, jag har gjort precis allt jag har kunnat. Och, jag tog ut allt jag hade kvar och så vidare. Så att nu, nu finns det inget att välja på, utan nu är det att coacha in i döden. Alltså, det är, så är det mm. o är det en match kvar. Han har inte lyckats riktigt under den här serien. Kan man komma Man, man, man nånting där, tror du, i Luleå, att man, man får loss honom lite mer? Han kom ju loss lite mer när Andreas som kom tillbaka här. Men ja, han är ju bra. Han var ju bra igår också, men inte det där som man var orolig för. Ja, det är ju det som veckan att uh, Ska han blixtra till uh, en gång mm. för alla? Va? Men, men samtidigt, uh, killarna som är ute på isen, de, de gör allt och lite till. och uh, Har gjort ett fantastiskt bra jobb, det är väl därför det kanske står. 3-3 matcher, Så att, uh, och game 7, då, då kan man ligga ändå lite hårdare, lite tuffare, lite fulare. För att uh, sen får man tacka varandra efter matchen. Ja, där, de har ju fördelen nu att de styr bytena lite grann i, eftersom de har hemmaplan och det är klart att vill han slippa Delaros så mycket som möjligt så, så kan de ju eh, göra det med bytena. Så, så men eh, nej man är, man är väl lite orolig för att rätt vad det är så stämmer allt. Det är ju så, det går ju lite upp och ner och sen rätt för det så faller bitarna på plats och då blir det ju kanske lite farligare. Men än så länge tycker jag man har skött det där jättebra. Men då har vi Jocke Nygård som har inte haft det där flytet under finalserien med sina åkningar, varit på väg, tappat pucken, har träffat något hela tiden. Så det kan bli Jockes kväll på torsdag för då, ja, då kommer han att åka med Luleås definitivt, om man har den dagen. För Luleå kommer ju, det kan vi vara överens om, att det kommer gå 110 ut direkt från start. Och det gäller att och kontrollera det första, kanske 10 minuter eller någonting. Ja men så är det. Men, men, men samtidigt, vi vet inte vad Mittell har i, i åtanke heller va. Allting han har gjort hittills har varit rätt så han kanske har honom mer rock i ärmen. har var en ruggig igår där nere, Biksten spelade fram Johan, Linus Johansson där och han skulle kunna bromsa och tillbaka lagt in den nästan. Det där, där var, var toppmålet. Spelvänningar, det kan det också behandla om då då när de försöker att ta tag i detta Luleå. Ja ju mer man trycker på ju mer öppnar man ju sig för en kontring och det är det jag menar när jag säger att man Kanske skvätter lite med puckarna ibland i en egen zon. Jag tror inte det viktigaste är att man lägger pucken på bladet eh, två meter innanför blålinjen utan se till pucken är framför och då har vi ju Nygård och vi Viksten och de här som, som ligger lite på rus. Så det, det tror jag gynnar oss. Så är det då också Läppistö och, och Gustafsson inne så får de ju åka längre sträckor också. Så att, eh, jag tror det blir väldigt viktigt imorgon. Mm, Marsbildrag. Eller på torsdag. Och... Marsbildrag ja. Det blir, så, det, blir som... det, det blir kanske som du sa där, men, men, men samtidigt... Ja... Jag blir inte förvånad om vi får se att, att Färjestad kliver fram. För man har inte vunnit upp än. Man har kanske pratat om det här men första Man har haft tio... lite långa perioder i matcherna Ja, eller? så att... Eh, Hur som haver, det kommer bli en fantastisk kväll. Och, eh, ja, hela hockeysverige väntar på det. Sverige kommer stå still. Karlstad kommer att stå still. så att, eh, Jag hoppas killarna inser vad de har gjort eh, och kan verkligen bara gå ut och, och lira och slappna av och jobba stenhårt. Eh, och det kan vara en fördel för Färjestad. Man, man vill ju se att de tar tag i spelet direkt, att de tar taktpinnen och, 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 och liksom visar. Kan man få se en sån första period som första matchen mot Skellefteå, där de kommer in och de fullföljer varje situation. De liksom tar tag i spelet över hela banan. Då, då liksom tar de, då kommer ju Luleå känna sig lite, oj, vad är det som sker? Istället för att man är avvaktande, man backar hem lite, man är lite försiktig. Sådär. Då kommer ju Luleå få momentum och, och äh, växa. Har, det vill ju inte, vi inte. har ju inte spelat så fysiskt kanske som till exempel i Skellefteå-serien när man spelade tokfysiskt. Spela. Nej. Men, men då var kan... vi lite överraskade också. Men, men just farten och arbetsinställningen liksom, att det är full fart hela tiden. Man kanske inte åker, behöver åka och proppa hela tiden, men just intensiteten i, i spelet är, är viktigt. Och det tror jag gynnar Färjestad bättre än, än Luleå, om det blir liksom lite drag i grejerna? Ibland är det inte så lätt att få tag på, på, på Luleås backar för att de spelar väldigt enkelt. De drar det mycket i plexiglaset, de skickar den i rundelarna så att eh, det gör ju lite också att de vet att de vill inte bli tacklade. Men när vi väl har läget då måste vi fullfölja varje gång. Så att det är en avvägning. Mm, när laget Färjestad, det var ju de här tyng, tyngre som har, som har dragit lite grann kanske där framme. Jag tänker på centrarna, OS-centrarna och Wales, men spelare som eh, Nygård, spelare som Wiksten, kanske så, framför allt sån som Åslund här då som har varit med hur länge som helst. De kan bli tunga på vågen här. Ja, Jag säger en Per Åslund där här nu. Jag tycker han har aldrig, aldrig varit bättre. Eh, han är målskytt, han tacklar, han täcker skott. Han pratar skit med, med, med dem och de gnabblar någonting, vad de nu säger till varandra. Fantastiskt att se. Han vet vad det kostar att vinna. Ja, han är ju en utav de eh, få som har vunnit också i det här laget. Va? Så att, eh, eh, fantastiskt bra. Ja, men alltså, genom alla de här åren han varit med han har tänkt... Eh, han har inte varit flashigaste spelare men han, det spelar ju ingen vilken tränare som kommer så spelar han över 18 minuter som forward, vem den är. Det har han gjort hela tiden och det gör han ju under mitt också. Ja, nej, det gjorde han under pendelbanan, gjorde han en kallis under, Karlsson, ja. under och så vidare. Ja, han är pålitlig och håller väldigt hög nivå hela tiden. Han faller aldrig igenom eller har en väldigt hög nivå Så att även om det, han har en lite tuffare dag så är han att räkna med och han gör ett bra jobb för laget. Ja, det jag imponerar med är att, att han orkar åka. Jag har aldrig sett att han pengar på åka så mycket skridskor som man gör i matcherna. Alltså så häftigt att se. Jag menar, han är ju inte jätteung längre utan blir bättre och bättre. Det är ganska häftigt. Vad mm. är resultatet? Jag ett resultat i den här sista matchen. Här nu. Ja, jag tippade ju att Färjestad skulle vinna med 4-3. Det är svårt. Jag, av oss tre så var jag den enda som tippade 4-3, så att jag lever ju ändå. Ehm, och då vinner Färjestad med 4-3 uppe i Norrbotten. Ska vi tippa samma då eftersom han är experten? Ja, jag får göra det. får göra vad ni vill. Nej men... Eh, gå på den. Vad, vad säger du? Vad tror du? Ah, det jag blir, säger 4-2 då. Fyra, Sista i öppen kasse. Mm, det är ju oftast det, det kan bli en i, i öppen kasse. Men absolut absoluta nycklarna då, Thomas? Inför, Minimera misstagen. Var på hugget direkt. Kom inte i något underläge. Utan eh, se till att stämma i bäcken från första nedsläpp och sen eh, få ut pucken så att man slipper de här långa anfallen emot sig. Utan se till så man får ett break i spelet om man är tillbakapressad och se till så puckarna kommer ut ur, ur zonen. Och sen hoppas man ju då att eh, man tar vara på de chanserna man får framåt. Absolut, ni klarar eh, Enkelt nerifrån. Eh, och sen när vi kommer in i anfallszon, lite rakare. Ta pucken mot mål. Mm. För Förr eller senare så kommer det stötsa på en av deras skridskor som du har gjort vid ett tillfälle. För Luleå så att, eh, alla puckar mot kassen. Bra exempel igår på Lennströms mål. När Rydahl bara åker förbi, just i skottögonblicket. Behöver inte vara märkvärdigare så, han sätter ett handledsskott från blålinjen. Ingen krångel. Nej, <laughs> Thomas Rundqvist, Roger Johansson, nu kommer den rocka och vara här. Och till er andra då, eh, ni följer väl Glimt TV på eh, Hockeymagasin och så allt annat på eh, Zappa, Tele2, Telia. Ni följer oss på eh, vår egen play-sida, glimt.tv. Ni, ni har oss på Youtube, det bara gå in. Ni hittar en jäkla massa. Och de här dagarna som vi har här nu till matchen, här, det är inte ofta en får vara med på sånt här när Färjestad verkligen chansen. Det är chansen. Det är 2011 senast, så, så håll i hatten och njut av det här nu och... Kör! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Skatchers metallåtervinning. Dr. Golf på Hammarö Golfklubb. Racketcenter Karlstad. Nu är utomhusbanorna öppna. Och Gräsdalens däckservice i Karlstad.